fram till denna sal sjunger. Till slut, vi ska göra så här, vi är och... Hello everybody, my name is Jörg Andrzejczyk, me is Mystic System, let's take them. Sieben Alulu, sieben sieben eins zwei, sieben sieben Alulu, eins zwei drei, sieben sieben Alulu, sieben sieben eins zwei, sieben sieben Alulu, eins zwei drei. Tanzen. Watchen. Smarta dansen. Konsekvenser. Ni är stolta över det ni gör nu. Detta är förnedrande. Framförallt för dig och dig och dig. Ni borde skämmas. Vad anser du själv om att du bryter mot en